Det är som ett obehagligt svart moln i huvudet och här. Så det är bara... Är du svartsjuk? Ja. Nej. Lite possessiv. Det är lite till och från. Idag är jag jättesvartsjuk. Ja, jag skulle säga att jag är lätt svartsjuk. Nej, jag skulle nog säga att jag inte är det faktiskt. Eller det beror på liksom. Jag vill inte vara det, men jag blir det. Jag skulle säga lite grann. Jag tror alla är svartsjuka lite grann. Nej. Jag har inte haft så många förhållanden, så jag har inte haft så mycket erfarenhet av att vara svartsjuk. Hur känns svartsjuka? Känns keft bara, det är bara keft känsla. Känns lite som ångest faktiskt. Fast du är lite mer arg också. Det känns i typ mellan magen och hjärtat. Man känner sig ensam. Man tänker inte logiskt. En hel dag kan liksom förstöras. Det blir så här, jag blir bara irriterad, jag mår dåligt. Jag går runt och så här, övertänker på det. Det är bara typ som ett illamående fast liksom vid hjärtat typ. Det känns fel. Det känns som att det inte borde vara svartsjuk. Alltså det känns som typ en synd. Alltså det är så här, var inte svartsjuk. I vilken situation blir du svartsjuk? Om min vän kanske är med en annan kompis istället för mig, så blir det lite så här, kom igen nu, jag är din kompis, inte den där personen, typ så. Jag tror det grundar sig för att min partner är bisexuell. Hur ska jag kunna hantera att han går till någon som inte jag kan jämföra mig med? Det är när jag känner mig extra osäker. Jag vet att din bara är så här, bästa killkompis som hon har känt sedan hon var typ 3-4 år. Men jag kan ändå bli svartsjuk. För ett tag sedan fick jag se att han typ så här kommenterade en annan tjejs video väldigt mycket. Och då blev jag väldigt svartsjuk. När jag har spelat med min partner och så har jag bjudit in en kompis, så blev jag liksom svartsjuk för att han hade lite roligare med henne än mig. Om jag ser min bästa vän vara med en annan person, då blir jag svartsjuk. Varför? Jag tänkte, varför kunde du inte ha roligare med mig? Man tänker ju typ, är han mer intresserad av hon än mig? Men gud, tänk så att träffa han någon som är snyggare än mig. Någon som är bättre. Om killen jag träffar går och träffar någon annan tjej, att jag jämför mig med hennes utseende eller hur hon är som person och sådär. Tanken på att typ den man tycker om ska vara någon annan gör ju alltid ont. Och om man börjar tänka på det så slutar det inte riktigt. Om jag är nära någon så vill jag nog gärna att det bara är jag som ska vara nära den personen. Man vet inte riktigt vad andra tänker, så att man kan få för sig grejer som inte är sant. Jag tror ju att det längst in beror på någon form av liksom osäkerhet i sig själv, att man typ inte är tillräcklig. Hur märks din svartsjuka? Ibland så är det att man tar mer plats, mer än vad man vanligtvis skulle göra. Jag blir irriterad, jag blir väl inte så skön som person. Jag tror att jag kanske bara har varit lite kall, svarat kort. Jag börjar också göra samma saker, för att jag vill liksom få fram den känslan jag har så att han ska känna detsamma. Jag gillar inte att agera på det, för det är ganska, alltså, som sagt, det blir ganska kontrollerande. Det märks inte. Jag håller den för mig själv. Jag tror jag döljer det ganska bra. I så fall mer typ att jag blir mer tillbakadragen. För jag vill gärna inte prata om det. För att då tycker jag att jag låter jättetoxic. Jag vill i alla fall inte förklara för personer. Jag är inte så bra på att visa känslor mot speciellt killar, skulle jag säga. Vad är det konstigaste du har gjort på grund av svartsjuka? Jag brukade klä ut mig till en tjej. För att min pojkvän är inte jätteöppen. Ja, men jag sätter på mig lite smink, lite löshår. Och så brukar jag gå diskret förbi här på stan och se vad han håller på med. Ganska toxic beteende. Har du blivit påkommen? Ja. Han blev väldigt arg. Han frågar mig, varför kommer du hit så här? Litar inte du på mig? Varför ringer du inte mig? Att gråta. För att det är svårt för mig att gråta, så det är inte jag. Alltså jag stänger mer av när jag är svartsjuk. Det är inte så att jag tänker så här, nu ska jag ge igen. Jag har liksom inte gjort något så här sorgligt där jag typ lägger upp på min snap att jag hänger med någon annan. Så här. Jag gillar inte när man försöker göra så här performative för att göra den andra svartsjuk. Jag har inte gjort någonting med min svartsjuka. Jag har inte låtit den tagit över. Blockerat personen som var med min kompis. Det är nog att blocka en person jag var kär i. Jag ångrar det väldigt mycket med tanke på att jag vet att vi var väldigt, väldigt nära. Det är bara onödigt, för det är oftast, det grundar sig i osäkerhet. Och det är inte kul att vara osäker. Thank you.